livet som mamma. Man blir slagen varenda gång. Ja, men sluta gumman. Det får kvarsättning. Det får kvarsättning för 4 veckor. Du får bara stanna i ditt rum när tills du har lugnat dig. Jo. Jo, det måste du. Annars så får du inte den här ballongen som du älskar. Du försökte att ta den. Slänger jag i papperskorgen nu. Ha, där får den ligga. Tills du har skärpt dig. Skärp dig nu, gumman. Du kan inte slå din mamma så där. Du kan inte slå den mig så här. Du kan inte slå mig så här. Nu sitter vi och kollar på film. Du får inte kolla på film resten av kvällen. Jo. Du får inte. Har jag sagt. Säger det. Det är jag som är din mamma. Siktigt. Det är jag som är din mamma. Upp nu och gå till ditt rum. Gå till ditt rum nu. Ditt rum är vid vårat sovrum. Så gå dit nu. Gå dit nu. Ja, men nu måste du gå till ditt rum, gumman. Men du börjar, mamma. Mamma. Gumman. Nej, gumman. Gumman. In på ditt rum. Du får inte titta på film resten av din kväll. Det får du inte. Upp. Får inte. Nu måste du gå upp till ditt rum. Du får inga julklappar imorgon. Du får inte. Peter Pan. Nu får du skämmas över vad du har gjort. Har du skämts över vad du har gjort? Jo. Du slår emot mig. Du. Du slår emot mig. Jag vet inte vad jag gjorde. Leia. Men. Du. Det här är ingenting. Du är tvungen att sova ensam i ditt rum utan mig. Hela veckan.